That was pretty funny. thanks for having us here. And I think we're going to do a song. What are we doing next? This is another one off our first album, Closer to Doom. This one's called In the Void. What's it called? Yeah, go ahead.
Ja, hej sen. Micke Benny heter jag, ordförande i Göteborgs artrockförening. Vi kör ju en progressiv rockkväll här ikväll. Jag tror det inte sig. Och stället heter alltså Musikens Hus. Ligger ju bara 250 meter härifrån och biljetter går att köpa här på Bengan. Så att jag hoppas med den här tidretaren vi tänkte bjuda på här ikväll, på dagen här nu, att ni kommer även på kvällen här. Så Musikens Hus, start 20.00. Två andra mycket trevliga band. We got a couple more songs. He's gonna come up here and sing a few. Come on, right up here. We'll be right back.
got one more song. And our drummer Steve is going to sing it. Thank you. We're Bigelf.